Hej, idag är vi ute på Österlen, närmare bestämt Hammenhög. Vi ska idag träffa Tony Rasenius som ska tävla i SM i drifting. Dessutom har vi påbörjat ett nära samarbete mellan Bileco Tires och deras team. Och det är någonting vi ska dra nytta av på våra kommande däckutbildningar. Så häng med så ska vi ta ett snack och lära oss lite om drifting. Christian då, från Königsegg, ska göra, det blir en reklamfri film som handlar om den sista, ja, det hade varit något, sista regeran då. Christian, kan du inte bara säga att du precis köpt däcken från Bileco och det funkar så jävla bra, världens dyraste bil liksom. Ja, Tony. Ja. Kul att få vara här. Ja, men kul att du kom. Ja. Kan du berätta lite kort om dig själv, vad hittar du på om dagarna? Ja, jag är mekaniker i grund och botten ska jag säga, men det var rätt länge sedan. Ja. Sen började jag egentligen med biltest och bilutveckling 2008. Och sen dess har jag jobbat med utveckling som testförare, som mekaniker och till slut som ansvarig för testerna till sportbilstillverkare främst i Tyskland och i England. Då. Så att kör jag parallellt lite verkstad nu när man är på hemmaplan igen. Ja. Så att, har det blivit så. Kränger däck, byter olja. Och ibland så blir det lite drifting också. Det blir mer än ofta, ska jag säga. Ofta, ja. Så att man ska ha lite kul också. Här är ju två pjäser vi ska titta lite närmare på. Men det här med drifting, skulle du vilja berätta lite om vad är egentligen drifting? Drifting är väl egentligen, du sladdar kontrollerat med en kraftfull bil med bakhjulsdrift. Och ha jäkligt skoj. Men då handlar det om att göra det kontrollerat också. För du kör ju ändå mot motståndare och du ska ligga så nära som möjligt motståndarna. Och köra så fort som möjligt. Så att man börjar ju först att köra så fort man kan. Och ha en motståndare som ska följa efter dig så nära han kan. Och sen byter man helt enkelt. Så du kör bakom. Okay. Den som då har gjort ett bäst jobb går vidare till nästa elimineringsrunda. Om man säger okay. Det är kortfattat. Men i actionpacket så skriker de det. Är det. Och det är bilar med allt ifrån kanske 500 till 1000 hästkrafter som kör runt. Och elda däck. Vi kör upp ett set däck på 2 minuter ungefär. Wow. Det gör vi. Och så gör man så. Ni bränner gummi. Det bränner gummi så att det blir mycket kränga. Ja. Men det är värt varenda däck som försvinner. Vad heter det? Drifting i sig, är det en stor motorsport i Sverige? Eller hur rankar man den rent publikmässigt och så? Publikmässigt så drar den ju flest siffror i Sverige just nu. Det är så pass? När man kommer till hur många deltagare som finns i alla fall. Okej, så det är många som håller på med det? Många håller på med det, men inte fullt lika många som Elite Racing i Sverige än. Okay. Men det stiger, för varje år så blir det mer och mer. Mm. Så att från, ska vi säga, 3 år tillbaka så har aktiva deltagare ökat med nästan 100%. Och det blir bara större och större. Och hur är det om man tittar ur ett globalt perspektiv då? Globalt alltså, så är det stort. Jag skulle vilja säga att det är också den snabbt mest växande motorsporten i världen. Är det. Och nu har ju till och med större bolag börjat få upp ögonen. Och gå in och sponsra och starta egna driftingteam och så vidare. Okay. Så att nu har vi till och med fordonstillverkare som har egna team då. Så pass. Så att det växer så det knakar gör det. Vilka länder är ledande i, alltså, ledande idag i USA är det. Det är så, ja. Det kommer från Japan från början, gör det drifting. Så det är ju, och det var herrejösses länge sedan. Men sen har ju då japanerna fortsatt med, och sen har det fått mer napp liksom i USA som är störst, har det största mästerskapet idag med Formula Drift. Och sen så har det kommit igång i Europa med. Så nu finns det ett EM. För ett par år sedan så startade de det, Drift Masters kallas det.
Och ja, det är helt enkelt EM. Okay. Med mycket deltagare. Yeah. Och det är deltagare från, vi har vissa från Sverige, det är Ryssland, det är England. Egentligen alla större nationer i EU har någon som ställer upp från deras land. Men hur, alltså hur vinner man i drifting? Är det, får man poäng det får, eller det är bedömningssport? Det är en bedömningssport. Ja. Så du har ju tre huvuddomar egentligen. Okay. Som bedömer hur snyggt du kör. Okay. Så när du har kvalificering först för att komma in i topp 32 steg kallas det. Det är liksom när eliminering börjar. Uh-huh. Då kör du enbart poäng. Så att innan dess så kör du bara poäng i kval då. Och det är poäng från 0 till 100 helt enkelt. Mm. Som delas upp i ett snitt på alla de här tre domarnas betyg helt enkelt. Och det är linjer, det är hastighet, det är däcksrök bland annat som är en av faktorerna de dömer på. Är det. Så att, ni har ju hållit på med drifting ett tag. Ja. Det har ni ju gjort, men ni kanske mer har härjat lite i sandlådan tidigare. Ja, vi har väl doppat tårn kan man ja, säga. Men nu dyker vi. Nu är ju tanken att ni ska satsa på riktigt. Nu dyker vi ordentligt, gör vi. Ja, så och det är SM det handlar om. Det är SM för en av bilarna och sen är det riksmästerskapen för den andra som kan man säga klassen under SM. Ja. Då. Så att vi har ju lyckats värva en förare som heter Felix som är... Enligt mig i alla fall en av de mest lovande chaufförerna i Sverige idag på drifting. Samarbetet med Bileco Tires. Mm. Det är ju egentligen en fråga egentligen till oss båda två. Ja. Men, vill du kort beröra egentligen, vad går den ut på? Vårt samarbete skulle jag vilja säga går ut på att hjälpa varandra. Vi får ju hjälp såklart med däck. Ja. Vi får även hjälp med att träffa folk inom branschen som kan ta oss ett steg längre. Mm. För att bara skaffa däck, det är inte hela världen. Men att få träffa folket bakom för att kunna ta sig ett steg till är svårt. Och där har ju du, Bileco och Wrestein då, gått in och hjälpt enormt mycket. Jag skulle vilja säga att utbildningarna är en ganska viktig faktor i detta från vår synvinkel. Ja, många pratar ju om katalogens betydelse och kanske utbudet och priser och så vidare. Men ska man bli duktig på däck så behövs det också utbildningar. Det har vi ju märkt. Oh ja. Och där ser jag ju ett väldigt starkt samarbete. Ni har ju en otrolig kunskap som man vill egentligen ta med sig. Mm. Jo, vi testar ju däcken till det yttersta. Kan man ja, ni gör säga. Ju det. Och lite kort in bakgrund där också. Mm. Du är ju lite ödmjuk där, men vill du berätta lite om vilka team och sånt du egentligen har jobbat med? Ja, alltså team, om man säger jag har jobbat med racing och bilutveckling. Ja. Racingteam så är det är ju team inom Ferrari Challenge, Porsche GT3 Cup. Mm. Egentligen de stora. Bilutvecklingsmässigt har jag jobbat för BMW M Sport och McLaren Automotive och lite sådana. Och det är ju egentligen då man testar bilen till absolut hårdaste testarna man kan göra. Och se var någonstans gränserna går och var man kan lägga sig någonstans realistiskt sett för att bilen ska hålla. Och att den ska vara säker framförallt. Sen är det ju kul också om vi kanske någon gång kan ha de här utbildningarna inte bara rent teoretiskt som vi brukar ha. Men kanske tillsammans anordna någon typ av event eller liknande. Där man faktiskt rent praktiskt också kan få möjlighet att testa vissa saker. Ja visst, och i våran värld när vi kör de här eventen som vi gör både träningsmässigt och tävlingsmässigt. Så är ju tanken i alla fall att vi ska ordna förutsättningarna för att kunna hålla ett liknande event. Mm. Eller flera. Där man kan som kund få sätta sin bil och få pröva de olika egenskaperna ett däck har under olika förhållanden. Och det är ju som sagt när vi ändå är iväg så finns möjligheten att kunna göra det på ett väldigt roligt sätt. Och som ett komplement har man ju lite skoj när man kan titta på häftiga bilar in action också samtidigt. Men det viktigaste kanske också är i samarbete tänker jag att vi har ju samma mål egentligen. Mm. Ni vill ju vinna SM. Oh ja. Det är ju... Och vi som Bileco Tires, vi vill ju bli en av de bästa leverantörerna i landet. Ja, det går så lite hand i hand. Det går lite hand i hand, ja. Det gör det. Så det får man ju ta med sig också. Oh ja, oh ja. Nej, men tillsammans kan vi skapa något riktigt häftigt kring detta. Kan vi göra. Lite kort tänkte jag fråga dig. Du driver ju också en verkstadssidan om och du har ju också jobbat en hel del med Bileco Tires. Mm. Hur rent spontant, hur känns det att jobba med Bileco Tires som katalog och verktyg? Enkelt ska vi säga. Mm. Det är väl det bästa ordet att beskriva helheten av det. Jag har länge haft flera olika leverantörer. I och med att jag jobbar med sportbilar, motorcyklar, racingbilar så har jag behövt ha 4-5 olika leverantörer för att kunna
hitta de däcken jag vill ha. Mm. Så ställtiden på att få hit ett par däck har ju minskat drastiskt sen Bileco kom in i bilden. För nu finns det finns en sida man kollar på och där finns däcken man behöver. Mm. Och framförallt leveranstiderna på de flesta däcken är ju extremt snabba. Så att, det är att trycka på knappen och sen så boka in kunden egentligen. Så däck har egentligen varit krångligt för mig innan. I och med att jag är liten, jag kan inte ha något stort lager. Kunderna har ju såklart specifika behov som ska mötas bilmässigt. Framförallt när man kommer upp till bilmodeller som är lite dyrare och har lite mer prestanda. Så vill man inte ha du vilka däck som helst. Du har mycket klienteriet. Ja, det blir många, många sådana bilar. Ja. Och de däcken är numera lätt att få tag på. Det går fort, det är enkelt. Så att jag är väldigt nöjd med det. Sen framförallt att man har någon att ringa. Du har någon att mejla. När det uppstår några bekymmer så finns det alltid någon att få tag på. Mm. Så det här personliga har ju också varit en grej som har saknats innan. Som känns jättebra nu. Jättekul. Ja, visst. Sen kommer ju till utbildningarna som också är en stark grej, ett starkt verktyg för att sälja däck. Mm. Som jag tror många har saknat innan. Ja. Så att det kan man ta till nästa steg helt enkelt. Nu är det roligt att sälja däck. Det ska vi göra tillsammans. Ja, visst. Det är där vi ska involvera er. Jajamän. Ja. Jajamän. Nej, jag har inte så mycket mer, Tony. Det var kul, jätteroligt att få vara här och höra den här satsningen. Och det ska bli väldigt kul att följa den. Det blir en resa. Och se var den här resan tar oss. Jajamän. Vi tar en corona. Vi får göra det. Tack så mycket.